Uppgifter om en person som lagras i personuppgiftstjänsten och visas i funktionen har flera källor. Personuppgifter från Skatteverket, reservidentiteter som skapas i personuppgiftstjänsten, kontaktuppgifter som också skapas i personuppgiftstjänsten. Personuppgiftstjänsten innehåller också kopplingsinformation mellan identiteter som också visas i funktionen. Källan till kopplingen kan då vara tjänsten då det handlar om reservidentitet men också Skatteverket då det handlar om koppling från personnummer till samordningsnummer eller ett annat personnummer. Viss information som visas i funktionen är unik beroende på vilken identitetstyp personen identifieras med. Handboken för personuppgiftstjänsten beskriver detta i detalj. Funktionen Sök personuppgifter ger möjlighet att söka fram all information som lagras i personuppgiftstjänsten utifrån personidentitet. Tjänsten stöder flera identitetstyper, personnummer, samordningsnummer, nationell reservidentitet och ett antal lokala reservidentiteter. Söka personuppgifter med hjälp av personidentitet. Klicka på Sök personuppgifter i menyn, ange personidentitet och klicka på knappen Sök. En sammanfattning visas med grundläggande information. I exemplet så angavs en reservidentitet i fältet personidentitet. Reservidentiteten är kopplad till ett personnummer som är huvudidentitet. Informationen som visas tillhör huvudidentiteten. Om du kryssar i ”Ignorera hänvisning” visas informationen om personen på den identitet som du angav. Funktionen stödjer också sökning på lokala reservidentiteten genom att klicka på lokal reservidentitet och välja region. På Ineras hemsida hittar du aktuell information om vilka format som stöds. Personuppgiftstjänsten kan innehålla en mängd information om en person men om ett fält saknar data döljs den raden och om ett helt avsnitt saknar data visas inte avsnittet överhuvudtaget. Här presenteras allmän information som namn, kön, om det rör sig om en testperson och om personen är sekretessmarkerad hos Skatteverket eller inte. Dessutom finns information om när personuppgifterna senare uppdateras i personuppgiftstjänsten och hos Skatteverket. Här visas information om identiteter som är kopplade till sökt identitet, vilken identitetstyp det är samt tillitsnivå. Adressinformation visas inte om personen är sekretessmarkerad. Personer kan också ha en särskild postadress vilket innebär att ett komplement till folkbokföringsadressen förekommer om personen under en längre tid bor på en annan adress än folkbokföringsadressen och har valt att registrera den hos Skatteverket. För att få en detaljerad bild av en person, klicka på knappen Visa utökad information. Detta är endast möjligt om personen inte är sekretessmarkerad. Den utökade informationen kan exporteras till en PDF-fil genom att klicka på knappen Skriva ut PDF. Handboken för personuppgiftstjänsten beskriver i detalj vilken information som visas i den utökade informationen om en person och från vilken källa informationen kommer ifrån. Funktionen Personsök ger möjlighet att söka fram all information som lagras i personuppgiftstjänsten utifrån valfritt sökbegrepp. Klicka på Personsök i menyn, ange sökbegrepp och klicka på knappen Sök. Funktionen stöder Wildcard, så du kan ange ett eller flera tecken följt av en asterisk. De personer som motsvarar sökningen presenteras som en lista. Klicka på den person du vill ha mer information om. Klicka på Ut Visa utökad information för mer information om personen. Observera att i skillnad från funktionen sök personuppgifter visas alltid informationen på de identiteter du sökt fram, även om det inte är huvudidentiteter. Mera information om personuppgiftstjänsten hittar du på inera.se och rivtea.se.